Näringslivet är under omställning och det finns starka drivkrafter från olika intressenter runt ett företag som förväntar sig att man arbetar för ett mer hållbart samhälle. Dessa förväntningar kan komma från företagets kunder, anställda, leverantörer, långivare och så vidare. Om man vill skapa ett sunt företag som har potential att växa och utvecklas på ett positivt sätt är det viktigt att man redan från start väger in hållbarhetsaspekter i företagets affärsmodell. Kort sagt, att tänka hållbart är en förutsättning för att bygga ett framgångsrikt företag. År 2015 antog FN:s medlemsländer Agenda 2030, en universell agenda som innehåller de 17 globala målen för en ekonomiskt, socialt och miljömässigt hållbar utveckling. Hållbar utveckling definieras av FN som utveckling som tillfredsställer dagens behov utan att äventyra kommande generationers möjligheter att tillfredsställa sina behov. Med Agenda 2030 ska fattigdom, orättvisor och ojämlikheter minskas. Här ingår också att lösa klimatkrisen under de kommande 15 åren. För att uppnå målen krävs det att både regeringar, privat sektor, civilsamhälle och medborgare samarbetar. Ett hållbart företag är ett företag där lönsamhet, hänsyn till miljön och socialt engagemang går hand i hand. Ju tidigare ett företag får in hållbarhetsfrågor i utvecklingen av företaget, desto större möjlighet att skapa en hållbar affärsmodell. Alla kan bidra till att minska sin negativa påverkan på samhället, ur flera perspektiv. Det handlar om att bygga ett sunt företag som klarar av en långsiktigt lönsam tillväxt. Att se till att jobb man skapar eller jobb hos dina leverantörer är schyssta. Likväl som att värna om miljön och lämna ett positivt footprint. Att tänka hållbart är en förutsättning för att bygga ett framgångsrikt företag. I företagssammanhang brukar man gruppera hållbarhet i 3 områden: ekonomisk, social och miljömässig hållbarhet. Inom respektive område finns en rad olika hållbarhetsaspekter som företag behöver förhålla sig till. Vilka av dessa aspekter som är viktiga beror på den verksamhet man bedriver. Inom den ekonomiska hållbarheten hittar du hållbar lönsamhet, finansiell stabilitet där man väger kortsiktigt mot långsiktigt, linjärt mot cirkulärt och storskaligt mot småskaligt. Inom den miljömässiga hållbarheten finns ekosystem och biologisk mångfald, avfall och kretslopp, energi- och klimatfrågan, miljöfarliga ämnen och transporter. Inom den sociala hållbarheten finns mänskliga rättigheter, jämställdhet, antikorruption, etik, mångfald, hälsa och välbefinnande samt arbetsvillkor i värdekedjan. Varje företag, etablerat eller som är på väg att bildas, behöver identifiera just sina viktigaste hållbarhetsfrågor och där man har möjlighet att påverka. Antingen i syfte att göra en positiv förändring, som exempelvis att man vill få en mer jämställd personalstyrka, eller att man vill minska företagets negativa påverkan, som att säkerställa mer miljövänliga transporter för sina produkter. Glöm inte att allt du gör som bidrar till en bättre värld kan du också stolt berätta för dina kunder, och det höjer värdet på det du säljer. Det kan också vara det som skiljer ut dig från konkurrenterna och gör att kunden tycker att ditt företag är lite bättre och väljer att köpa av dig. Enkelt uttryckt kan man säga att en cirkulär ekonomi är motsatsen till den traditionella ekonomin som vi har idag. Istället för att tillverka, köpa, använda och sen slänga sakerna som vi gör idag, utnyttjar man i en cirkulär ekonomi allt som man tillverkat så länge det går. När sakerna sen är förbrukade återanvänds och återvinns så mycket som möjligt om och om igen. Allt för att tära mindre på jordens resurser och minska vårt avfall. Ett modernt ord för kretslopp helt enkelt. En affärsmodell är sättet som företag skapar, levererar och fångar värden. Med andra ord, hur företaget fungerar och tjänar pengar. En cirkulär affärsmodell ökar affärsnyttan genom att använda materialet mer effektivt. Det kan bland annat handla om att man låter kunden hyra en funktion istället för att köpa en produkt.
Tänk att du som kund tecknar ett avtal för funktionen ljus istället för att köpa en lampa. Då skapas incitament för leverantören att designa produkter som håller länge, som går att reparera och där varje komponent slutligen går att återvinna. Det innebär vinster i många led alltså. Bilden visar kretsloppet på hur cirkulär ekonomi fungerar. Det börjar med råmaterialet som går vidare till design, produktion, distribution och hämtning för att i sista skedet återvinna så mycket av produkten som möjligt. Så, på vilket sätt kan du bidra till att cirkeln sluts? Ett sätt att börja sitt hållbarhetsarbete är att utgå från företagets värdekedja, vilket lite förenklat visades i föregående bild. Börja med att titta på vilka krav kunder, medarbetare ställer på företaget och det som erbjuds kunderna. Vilka hållbarhetsfrågor blir då viktiga för dig? Fundera på vart företaget står idag och vart du vill uppnå. Försök även identifiera vilka möjligheter som finns genom att tänka hållbart och hur du kan positionera ditt företag i branschen. Var också ödmjuk inför uppgiften. Fundera på vad du vill göra på kort sikt och vad du har möjlighet att göra på lite längre sikt. Se hållbarhetsarbetet som en kontinuerlig process och en del av affärsutvecklingen. Några tips kan vara att fundera på ifall du kan gå från produkt till tjänst, gå från försäljning till uthyrning eller gå från ägande till medlemskap. Du kan också tänka så här. När du är pensionär och tittar tillbaka på ditt företagande, så vad kommer du då att vara riktigt stolt över och mindre stolt över? Lycka till med ditt hållbarhetsarbete!